Den här fantastiska, det här är det vackraste jag sett. Åh, vad snäll du är. Ja, men det är ju en gala. Är det Guldbaggegala så måste man vara gala. Det är jäkligt elegant tycker jag, om jag får säga det själv. Men du, kan du berätta om inspirationen här? Ja, inspirationen är lite Supremes, alla 60-tal så här. Så att jag har lite chiffong och lite sjal som går över till en ärm. Och glitter och glamour. Och så var det så mycket strass här så jag ville inte ha något i halsen. Och håret, vi måste säga. Det håret är lagt, förstår du. Jag har legat på Carmen Curlers i timmar. Det är så jobbigt att hålla frisyren i den här kylan. Men jag tycker jag lyckas. Lite hög, så jag tycker synd om någon som sitter bakom. Det kommer bli blockerat sikt för dem. Ja, det blir det. Man får göra mittbena på tanten idag här så man ser något. Men du, din outfit är ju, den är helt fantastisk. Tack. Men har du sett några andra bra outfits här? Ja, Loreen. Du känner knappt igen Loreen. Hon är så snygg i håret, elegant beige klänning. Och, alltså så vacker. Loreen är bäst. Sen kommer jag på tvåan. Mm. Du, vad ser du fram emot mest ikväll? Mest ikväll att Rolf Lassgård ska vinna för Ove. För vi håller på Brynäs, bägge två brynäsare. Sen så ska jag träffa Colin Atlin, och jag tänkte att tvinga Helena Bergström att vara med i någon jävla film sen. I någon bra jävla film ska jag bara vara med. Så är det bara. Du, tack så jättemycket för att du stannade och pratade med oss. Tack.